Ursäkta, vad heter du? Charlotte heter jag. Och du har bidragit med ett alster här just nu. Ja. Vilket då? Vill du peka? Ja, en liten brosch. Ja. Kommer du ihåg ungefär när du gjorde den? Jag tror att det var i 5:e klass. Ja. Berätta om broschen, vad var det för något? Ja, jag kommer inte ihåg när jag gjorde den, men jag kommer ihåg hur jag kände när jag såg den efteråt. Att jag skämde så för att jag tyckte det var fruktansvärt ful. Så jag gömde den bland skräpor på vinden. Och sen flyttade vi flera gånger och nu så här, kan det vara då, så 40 år efteråt, så letar jag efter verktyg och spik. Och i den här påsen med gamla verktyg och trasiga spikar, då ligger den längst ner. Och då kommer jag ihåg hur jag kände att jag var så ful. Och nu när jag såg den efter 40 år, jag blev alldeles rörd, för den var ju ganska fin. Så kände jag med den. Du har skrivit en liten historia där. Ja, den lilla historien har jag skrivit. Vad handlar den om då? Det var samma historia som jag berättade. Förstås. Ja. Det finns ingen mer att säga om den här. Den är liksom, nu är den, ja. Och då när jag såg det här i tidningen så tänkte jag, det var liksom en liten upprättelse för den här lilla broschen. Så jag måste verkligen ha kämpat, för jag är väldigt klumpig. Och jag har ändå broderat det där lilla, så... Ja, det räcker. Tack. Det ser jättefint ut. Tack så mycket.